Peter Lisinski, ITF här i Bromma Salk. Det var mot William Rosenkrantz. Yes. Tidigare klubbkamrat i Ekerö, berätta. Precis, nej men vi spelade på Ekerö för med ett bra tag sedan, så att vi har tränat mycket med varandra och sen har jag inte sett dem på länge, så det var kul att få möta honom nu faktiskt. Hur mycket minns du av hur du skulle spela mot honom? Jag minns inte så mycket, jag minns att han hade en stabil backen, så att det var det enda jag fick gå ifrån, men sen visste jag inte så mycket hur det inte. Vi går förbi, eller? Klipper här. Tack, Malcolm. Fan intervju. Hur känns formen annars? Nej, den har varit lite upp och ner faktiskt. Jag var lite svajigt mentalt och så, men nu gick jag bara in och spela, så att idag kändes det bra, träffen satt där, så att det var kul idag. Hur vill du summera Salk Open då i 16-årsklassen som du var med i tidigare? Nej, det är riktigt dåligt faktiskt för min del. Spelar inte så bra, men det är alltid kul. Salk Open är många från runt om i Sverige och vi har alltid en rolig tävling med många härliga människor, så att det var en kul tävling generellt, men spelet satt inte riktigt där, men det var kul. Då önskar du lycka till här. Tack så mycket, tack.